Okej, så ska jag sänka normal så här. Här har jag jobbat massor. Sätter på ljuset så det inte spanar jättemycket. Oh, här var det ju till och med rätt. Okej, spana ändå. Som ni ser så har jag hittat två stycken spawners tillsammans. Så här. Väldigt nära mitt nya nether som det här är nu. Och ja, som ni ser så har jag jobbat väldigt mycket. Satt upp en liten jobbberg här. Och den är inte speciellt fin. Jag måste flytta in den typ två block eller någonting. Och sen göra den så att det är i mitten. Och den här blir ett stor chest då. Double chest. Så då. Jag har helt enkelt gjort Ethos design den här gången. Och ska bara gå ner här. Oh. Ja, jag vet att du vill döda mig. Jag kan slå dig på ett slag, vilket är bra. Så ja, här börjar jag till och med en sol eller med en så här farm. Som skulle vara automatiskt. Den har pistons där på sidan. Så knuffar den dit. Och så är det där på den sidan också. Den knuffar tillbaks. Oops. Han kör ett nytt svärd också. Sharpness 4, looting 3 och knockback 2. Det är ju riktigt grymt alltså. Så. Ja, så problemet med det här nu var ju att. Jag glömt att det faktiskt måste vara väldigt mycket redstone till det här. Och eftersom att det är två stycken brett nu så måste det vara ännu mer redstone. Vilket jag glömde av så tvungen att göra om allt det här. Men ja. Så. Också skaffade massor med glowstone. Så. Ja, och railen har jag också gjort då. Så det här är helt enkelt. Jag kommer linka Ethos tutorial på en sån här. För den har mycket, mycket komplicerade. Den är komplicerade bara för att den har mer redstone där nere. Den är svårare att göra. Jag kommer linka den så får ni också det här så att ni kan stänga av den. Fast jag vill ha den på så. Nej! Kom spana. Båda spanar där på också. För att det var där det inte var någon ljus. De kommer stanna där tills jag ställer på peaceful så. Ah, ja. Okej, så. Vad ska vi göra? Jag tycker vi ska åka tillbaks. Och. Så en väldigt tråkig eller dålig sak med det här är att när jag går ut i min nederportal spanar jag över vattnet. Vilket gör så att jag måste gå eller hoppa ner i vattnet hela tiden. Det gör jag inte utan jag flyger. Bara för att jag tycker bara det är, jag hoppas det är bugg och de fixar det. Att om man går in i nederportal i sin vanliga värld, man gör det ändå. Ja, spanar man. Sen går man ut i samma. Och så spanar man i en random nederportal över vatten. Vilket jag tycker är. Oj! Så om vi går in här nu. Hoppas inte det är natt. Som ni ser. Så. Ja. Det är lite sådär. Jag har aldrig testat och gått in här igen faktiskt. Undrar vilken nederportal jag kommer till då. Ja, jag kommer till den här. Om jag går ut nu igen. Nej, jag kommer till den här. Ja, det är väldigt störande. Så. Ja, så. Jag har inte gjort någonting här.
sedan sista episoden. Och det enda som är väldigt, väldigt skillnad är att jag har inköpt massa weapon. Och inköpt massa weapon. Här. Och ja, massa med glowstone. Ja, jag älskar detta alltså. Så jävla gött med mycket glowstone. Så i alla fall, här har jag en till FF24 Unbreaking 3 och 43. Och två Unbreaking av Silk Touch. Och där är den första Fortune 3 jag fick. Så jag tror faktiskt jag kommer använda den när den är slut, eftersom att jag redan har en här. Och sen då också den här Diamondsvärden. Sharpness 4, Lutum 3 och Knockback 2. Så den är riktigt bra också. Så jag har eldat glas. Och inga mer diamonds. Färre diamonds. Så ja, det är väl det enda som är nytt här egentligen. Så en sak som jag måste göra med det där är att jag måste glasa in det. Men jag har ännu inte sett på alla gånger jag åkt fram och tillbaka en enda gast. Så jag menar om jag faktiskt behöver göra det. Oh. Okej. Okay. Och en annan sak som jag ska göra är att göra en sån här pigment farm. Men jag har börjat halvsläba ut mitt nether. Men jag har inte kommit långt för att jag helt plötsligt bara... Alltså, jag märkte att det var för mycket att göra helt enkelt. Jag hade jobbat i minst 3 timmar och nej, det var bara för mycket. Och jag har knappt kommit någonting. Så jag måste hitta ett större ställe helt enkelt. Större lavapool. Och då antagligen så kommer jag börja med det. Så nu ska jag switcha på peaceful. Stänga av de här. Och så ska jag börja med redstonen. Så jag är inte riktigt säker på vad jag ska ha mina farmar nu. Det här var typ det stället som jag tyckte var jättebra ställe att ha dem på liksom. Det var liksom öppet och jag har ingenting annat här. Så ja, jag är inte riktigt säker på vad jag ska ha nu. Och vill ju så gärna ha det automatiskt också. Så ja, det är riktigt. Okej, äntligen så är denna sidan klar. Och det är 10 stycken piston som kontrolleras. Och det tog lång tid. Det gjorde det. Så nu så har de blivit crushat färdiga. Då är det bara att slå dem. Så klickar man här. Och det går tillbaka. Så ska bara snabbt spinna upp och testa det. Eller en sak jag vill testa snabbt är... Oh, jag måste stänga igenom här också. Är om de... Om jag kan stå här nere och aktivera... Okej, ja, det är det. Oh, det är problem. Skit! Jag tror inte det... Det är konstigt. För om vi bara sänker lite... Och sänker hela. Här är det repeaters. Här på. Och... det borde inte powera det här. Och här är också, ja. Så vad som jag kan faktiskt göra är att ska sätta på peaceful igen. Sätta på ljud. Jag tror jag kanske kan göra det här. Kanske. Ska lite glas, för det är en transparent block. Eller nej, det går inte heller. Så ja. Det som är att, eller det som problemet är liksom att här är det Peters tror jag. Ja.
Och eller vänta. Jo, det kan nog funka faktiskt. Där. Ska bara sätta ordning pistan. Eller den. Två. Tre. Ta bort block som jag inte. Eller som är onödiga här. Så. Så vi får kolla här bort också. Oops. Bort med det. Vad är det? Okej, det. Där har vi det. Där har vi problemet. Det där ska bort. Så där. Nu så. Nu ska det nog gå bra. Så ja, det här är all wiring som behövdes. Och ska jag tänka bara hooka, eller ja, göra exakt samma på den sidan. Jag ska liksom använda samma knapp för den sidan. Så jag ska använda allt det här och bara få all redstone dit istället. Får testa det igen. Spana. Spana. Kom igen. Undrar om jag vet inte om eller om de kan förstöra sandstone. Kom igen då, spana. Kom igen. Så först tyckte jag nu så att jag skulle kunna ha det mycket mer öppet här istället för ja, där. Så. Se. Sådär antar jag. Eller nej. För de, oh, de kan se mig. Okej, okay, okej, okay, okej. Okay. Jag förstår, jag förstår. Ja, så jag trodde att jag skulle kunna ha det mer öppet. För att kunna ja, göra det snyggare då. Och. Och de här kommer gå ner till slut. De kommer snart börja röra på sig, hoppas jag. Annars måste jag sätta signs runt. Här. What the f... Okej, och det måste jag också fixa. Så sätta ett block där. Men varför går de inte ner? De i hörna. Jag fixar det sen. Men den gick ju ner. Varför går inte den ner? Oh, jag laggar massor nu. Undrar varför. Ja, så. Ska jag testa det. Som inte dör. Sådär. Oh, jag kan heller inte plocka upp. Ja, men det är något jag måste fixa. Och så, bam. Så har vi Blaze igen. Och så, då kan jag bara gå över till denna sidan också. Och här, det här kommer ju glas. Antagligen upp. Eller, jag vet inte varför jag får så mycket lagg. Jag har inga partiklar. Så de laggar mig inte med sina partiklar. Ingen aning om varför jag laggar så hårt. Så mycket, menar jag. Antagligen in här kommer jag ha resten av min... min själva farmen då. Som... ja. så kommer jag upp... Tick, eller... så här då. Så här egentligen tänkte jag ha det upp. Öppet och stort. Men som att all redstone kom in. Så kan jag inte ha det öppet. Vilket är lite sådär. Men jag antar att jag ska fortsätta med den här nu. Det är 18 stycken där i. Och
Det kan också vara ett problem, kanske. Okej, så refresha precis YouTube och jag har 100 prenumeranter. Och jag vet inte riktigt vad jag skulle göra för special och jag vet inte det just nu heller. Men den episoden som ni ser är väldigt lång. Kontakten har det här byx. Så ja, ni får inget speciellt. Ni kommer få en download eller en nedladdningslink till världen så att ni kan spela på den här världen. Hoppas det inte blir något fel på den idag. Men i alla fall, jag har 100 prenumeranter och tack till alla som prenumererar. Och ja. Så jag har inte gjort någon registrering, har bara fixat detta helt enkelt. Och faktiskt att jag kommer snabbspola när jag gör detta. Ja. Så det var faktiskt svårare än vad jag trodde. Och ja, jag satte ett block över spanen på båda sidorna så att inga blazers spanar på spanen och inte ramlar ner. Kan testa den snabbt. Och här, så när de fastnar här då, så går de ner. Förut så satt de fast där i ett väldigt långt tag. Ska se när denna går ner. Men skit då. Ja, i alla fall. De kan gå ner i alla fall. Man måste bara vänta lite stund. Och jag får massa lagg på de här. Bara för att alla pistons jobbar och så. Så fall, jag satt ut alla pistons till hela den här nu. Och den är ju klar. Så ja, jag måste verkligen spela på peaceful. Lägga as mycket när jag rekordar. Jag har igång det här. Och jag ska bara göra klart det här. Sen ska vi antagligen jobba mer på vår vanliga bas.
Okej, så där. Det är klart nu. Och klicka där. Båda aktiveras. Och vänta bara lite. Hör ljudet som man hör dem. De utvecklar nästan exakt samtidigt. Jag kan börja slå på en sida. Sen är jag klar där. Går till den sidan och slår där. Sen klickar jag på denna. Och du resetas. Så ja. Det var jättekul att bygga faktiskt. Och här uppe är det lite större också. Så jag hoppas ni har gillat. Eller jag hoppas ni gillar den framspolningen. Det var faktiskt 14 minuter. Som jag kommer ta ner till ungefär. Ja, inte mycket i alla fall. Så. Och musiken kommer antagligen ligga i description. Jag vet inte riktigt. Vi får se om ni vill ha det. Men i alla fall. Det här är klart nu. Så jag ska bara låta spelet stå på lite. Och samla upp lite mobs. Så ska vi testa det. Okej, så ett stort problem har vi. Och som ni ser så. Så står det still. De två har stått där still jättelänge. Och jag vet inte hur jag ska fixa det. Om jag sätter en pressure plate där och gör så att de åker med pistons ner då. Då kommer inte detta kunna fungera. Så vad jag funderar på att göra är att sätta hit några typ säkerhetsknappar. Så att om det här händer. I varje hörne så ploppar det ändå ut en piston. Så att ifall det här händer så kan jag fixa det. För att nu finns inget annat sätt än att flytta eller att sätta på peaceful. Så det är snart 200 blazes som jag ska döda. Så ja. Tillbaka här nu och körde en pickaxe, fick en breaking 3 3. Så jag kommer att göra en elevator som ser ut någonting som så här. Antagligen har ni sett den förut. Bara gör en liten visning av den. Sådär någonting. Och så när jag vill upp då, det kommer absolut inte se ut så här. Det kommer se mycket bättre ut. Så ja. Sikta rakt upp och håll inne. Och så bara trrr, eller så kan man ju också. Det går jättesnabbt i alla fall. Så det här talen vad jag kommer göra. Jag är inte riktigt helt säker än. Eller jo, jag är rätt säker. Så bara stänger jag snabbt. Problemet är då att jag fortfarande har mobfarmen här uppe. Så jag kommer fortfarande inte kunna göra den så att vi. Alltså det kommer vara en glastub som helt enkelt kommer gå igenom hela mobfarmen. Så ja, det är lite sådär. Men inget jag kan göra åt faktiskt. Jag kommer också behöva fixa vattnet och det som kommer vara en riktigt svårt fixa vattnet. Har någon sols? Nej. Men ja, det där är i alla fall en sån elevator jag kommer ha. Och så problemet också med det här är att
där uppe så har jag en massa redstone grejer. Så ska jag bara gå upp dit. Se här. Så det här är den väg jag alltid tar när jag ska upp. Och gått den typ 1000 gånger. Nej, inte regn. Kom igen. Så det här är väldigt, väldigt jobbigt. Så jag måste faktiskt göra den med en gång. Eller inte måste, men jag vill göra den med en gång. Och antagligen kommer jag snabbspola det med. Och ja, det där tar väldigt, väldigt lång tid. Så grejen är att jag får massa lag. Nej, men, att här nere, här någonstans kommer man komma upp. Och här kommer vi ha massa melo. Ja, det är det här jag menar med redstone och sånt. Och så, jag vet inte. En sak som jag vill testa att jag skapar ner här. Ouch. Så här är själva farmen nu. Så ungefär här var det som jag faktiskt kom ner. Ska vi se vad det är. Oh, det är nästan i mitten här. Det betyder att om man tänker på var jag var där uppe, så måste jag komma lite mer till höger där uppe. Nej, vänster. Här. Ja, det är svårt att se i alla fall. Men i alla fall, jag tror jag kommer försöka göra det här. Och det kommer nog inte snabbspola det, för det kommer vara för långt. Det kommer ta lång tid. Så kommer jag några uppdateringar på vägen. Så ja. Okej, det är klart. Och regnade ute. Så det här är min väg ner. Jag tycker den är mycket coolare än vanlig waterdrop. Den är mycket roligare också. Se om ja, det är klart. Och det här vet jag inte riktigt hur det går. Bam, vi är uppe. Om jag är så här nu, så ramlar ner. Och det vill jag inte. Så jag har en minecart här. Så jag kan gå av och på utan att röra den. Och jag kan inte gå ner dock. Så fast det behöver jag inte heller. Jag kan bara hoppa. Och det är mycket roligare. Så vad ska vi göra nu? Kanske börja bygga railroaden. Det är nog en bra idé. Stänga där också. Så ja, vi kommer nog ha test, eller alla de här fyra nu. Och en kommer leda till min nedportal. Nej, jag vet inte riktigt. För nedportalen kommer bara vara den där borta då. Kommer bara vara för att komma tillbaks. Och jag känner inte att jag behöver det. Så jag vet inte riktigt vad jag faktiskt vill göra med det. Ska kolla tiden. Så, och det fixar avsnittet så. Så antagligen så börjar vi lite på railroaden. Eller någonting sånt. Okej. Jag har jobbat rätt mycket nu. Eller ja, rätt mycket. Det är bara vägen ner dit. Och gjorde det fint. Gjorde den här lilla ja, glasgrejen här i början. Och så går den rakt ner. Ska bara ändra det här. Det här kommer vara var vi kommer åka rakt nu. Och där man åker på, det kommer vara stone bricks. För inte bara att man ska åka på själva stonen. Så ja, så nu ska jag bara helt enkelt gräva rakt fram. Jag vet inte hur länge. Antagligen rätt länge. Ska se så att jag faktiskt har på micken och allt sånt där. Jep, okej, bra. Så att jag inte behöver göra om den här tagningen.
Så ja. Varje fjärde block har också en glowstone med trapdoor på den här sidan. Så en, två, tre, fyra. Jag tror jag kommer ändra till femte. Bara för att jag inte vill få superglowstone så. För det är väldigt, ja, antagligen mer än det till och med. Ja, så där blir det bra. Så. Och såklart så vill jag ha så sidorna är i clinstone och sånt också. Och jag använder min Steelcut pickaxe, det är därför jag får stone ifrån stone. Så jag kommer antagligen bara jobba och ge uppdateringar om vi kommer in i en cave. Och så kan vi faktiskt cave-explora lite om jag gör det. Där då. Och så får jag ändra det här också då. Så. Så ja. Okej, så vad nu behöver göra är att leta var eller att veta var min cave-spider-spanare är någonstans. Ska jag tänka bara göra en båt. Och ska försöka hitta det. Okej, stänger. Så här under så går den helt enkelt. Och nu är den rätt lång till och med. Så jag tror att vi har kommit fram till var den faktiskt det här är någonstans. Ska se om kan testa göra det. Men åh! Men! Fan, du ska inte vara här ute i vattnet. Okej, vi har en workbench där. Om vi har någon wood, ja. Okej, en ny båt. Så pass ingen kyckling dödar mig. Eller ja, förstör min båt. Ja, egentligen behöver jag inte åka ända ut, men jag gör det ändå. Så jag tänkte att den ska komma rakt in här. Eftersom att den är 3x3, då ska den kunna komma så här. Ska inte komma upp på land. Men det är okej, jag ska skriva ner det här. Se, jag kan öppna en notepad eller vad det är. Med det. Okej. Okej, ska vi se vad det är nu då. Ja, jag pausar här. Okej, skrivit ner det nu och ska se i 43. Det betyder att det antagligen kommer komma in runt någonstans exakt här. Här kommer det komma in tror jag. Antagligen så kommer vi göra den här vägen större också så att den går ända ner. Men ja, eller så ja, jag får i alla fall gräva mer och problemet är då vattnet. Hoppas att att jag inte stöter på vattnet. Hoppas verkligen det. Om jag gör det så kommer jag antagligen bara gå ner några steg i railen. Och ja. Sådär. Femtioåtta. Så. Nu är det bara denna vägen, hela vägen. Denna vägen. Och jag tror kommer komma fram. Hoppas det. Så uppdaterar jag på vägen. Och jag hittar sand. Så. Ja, jag kommer behöva gå ner. Och skit också.
var det jag inte ville göra. Men jag tänkte gå ner någonstans här då. Ja, så nu blir det dubbelt så mycket jobb. Eller jag egentligen inte, men jag måste upp och gräva mer då. För att kunna faktiskt komma fram till dit jag vill. Ja, det är svårt att förklara. Det är svårt att förstå. Så, ja, det var lite sådär. Men, så är det. Och en annan sak som jag faktiskt vill göra med här är lipads. Istället för slabs. Så att man kan se vattnet och man kan springa över det utan att behöva gå upp. Det också har jag inga just nu. De här är fuskade. För jag vill bara se och visa. Så jag måste gå utforska snart. Och jag har inga lilla pärs överhuvudtaget. För de kom i 1.0.0. Och jag genererade det här i 1.8. Så. Ja, det är lite sådär. Men, sådär. Så jag är ute och... försöker få lite lille pads och ja, det har lyckats tills nu när det blir natt. Det har varit natt ett tag och det här var alla fulla och de har skadat så jävligt mycket. Och det är bara från skeletons. Så jag hugger träd och skaffa lille pads då. Försöker jag låta bli att bli dödad. Se här. Nope. Inga där. Jag tar de flesta i detta området. Jag har huggit ner en massa träd också. Au, hur? Ja. Finns inga mer där. Så, vad ska jag se här? Nå här? Nope. Shit. Det är en spider. Ja, som vi ser så är det här jävligt konstigt. Jag är helt körd där min armor försvinner alltså. Sådär. Nu så. Så har timber också så. Lite enklare att skaffa wood. Så tänkte göra... Jag har fullt med skit i min inventory just nu. Massa skit verkligen som jag aldrig kommer använda. Shit, vad stort det här stället är. Så ska antagligen skaffa lite mer lille pärs som jag hittar. Så ja, jag pausar här och vi ses när vi kommer tillbaka som en bas och skönt. Och antagligen kanske vi gör lite cave exploring. Okej, hittar inga mer förutom en. Sen så tänkte jag att jag var fullproppad så ska bara lägga ner dem här. Och glitcha igenom. Ja, mycket, mycket bättre. Och så ska vi bara lägga ut någonting här. Oh, zombies. Och ja, den ja. Det är enklare om vi har det. Så ser ni. Oh, just det. Så ser ni att jag inte behöver. Jag kan bara springa över allting. Istället för att ha två stycken lägen. För här nu, om jag springer här uppe, då plockar jag inte upp det som är här nere.
Och här så är det svårt att liksom sikta på var jag faktiskt springer. När jag springer på sanden. Så då springer jag oftast ut. Oj. Bra. Bra gjort, Emil. Okej. Sista nu då. Och, då måste vi sätta vatten där. Okej. Sådär. Oj. Skit. Då ska vi ha en träbit. Antar jag. Så. Bara. Sådär. Okej, vatten. Så. Sådär. Mycket, mycket bättre. Så, replanta. Såklart jag råkar springa på pressplaten. Okej. Så, det är sista för idag. Ska vi hoppa ner. Se så att det inte är några mobs i mitt hemliga rum här. Som inte är speciellt hemligt, så som att det är glas och en stor öppning. Alltså inga mobs. Okej, bra. Och ja, det glömde jag. Ja, ah, fick jag springa. Så är det klart det här nu? Det är helt klart. Ska jag med mobs här i. Hoppas inte det. Och jag råkade få den här ner hit. Så vad springer med den här. Så här nu så går den då ner. Och jag vill inte faktiskt åka. Om en monster står här. Så ja, det tog faktiskt en rätt lång stund. Ska jag hoppa i. Och bam, vi är framme. Ouch. Oops. Så. Så antagligen kommer jag snart komma upp en video och säga att jag har fått typ. Det är en kille som heter X-E-N-U. Vänta, jag ska kolla. X-E-N-U-99-GEM. Och han ville sätta upp en server för mig. Och, eller ja, för oss då. Och så hans, den datorn som han hostade servern på skulle tydligen kunna klara 20 stycken personer. Så snart så kommer jag antagligen, jag tror det, att det kommer komma upp en video och se att man kan ansöka till den servern. Vilket betyder att ni som har velat göra min gamla server kan egentligen göra det, fast det är en annan server nu då. Ja, som jag sa då, så får ni all information i den videon. Och det kommer kanske ta ett tag antagligen, eftersom att ännu har jag inte ens blivit whitelistad. Jag glömde göra det antagligen. Och oj. Se, kom igen. Kom igen. Men så där. Äntligen. Så ja. Detta stället är också rätt klart nu. Jag gjorde det finare här inne. Och jag undrar varför jag har en. Ta. Se. Vad kan man använda? Har en glas. Har någon mer lappis? Nej. Ah, ja, skit lite då. Oj. Så. Ja, det här var allt för idag. Hoppas ni gillar min lilla specialvideo. Som inte var jättespecial, bara ett långt avsnitt. Och jag kommer linka en tutorial igen på den här
Spindelfarmen av en som heter Exuma Void. Han är askrym. Engelsk också. Så ja, det här är det enda dåliga med min. Att de vägrar gå upp om inte jag börjar slå dem lite. Sådär. Och ja, lite spindlar. Eller lite string får fasta. Men jag bryr mig inte om det. Jag får så mycket så. Ja, om ni har några frågor, skriv dem i kommentarerna. Och eller PMa. Och om ni gillar videon, så gilla videon. Och så ses vi i nästa videoklipp. Hej då!